Tjenare, tjenare och kompanjärer, nu är det dags för lite Minecraft Feed the Beast. Och ännu en gång så har jag börjat om. Jag lovar att det här är sista gången jag kommer börja om här. Men jag vill få en lite mer servervänlig server och låta er komma in i min Feed the Beast-värld. Det enda ni behöver göra för att få vara med i min Feed the Beast-värld är att skicka en ansökan till länken i beskrivningen, så kan ni få vara med i min Feed the Beast-resa. Jag har två killar inne i servern just nu. Här är en som håller på och bygger. Det där huset är bara tillfället, har han nämnt, på grund av att det är väldigt, väldigt, väldigt farliga monster på natten. Just den här modden har jag märkt nu. Eftersom att tidigare har jag ju spelat utan monstren igång. Men nu när jag har monstren igång så har jag märkt att de är otroligt, otroligt, otroligt farliga. Så han byggde ett lite tillfälligt hus där. Men det är två killar som är inne. Dolmak och Triquizevel. Tror jag uttalar rätt faktiskt. Två stycken aktiva prenumeranter som jag sett väldigt länge. Och eftersom att de har varit aktiva så länge och jag vet att jag kan lita på dem, så har de fått tillgång till serverns waitlist. Så om ni vill också vara med, så ja, då är det bara att gå in och gå in i länken i beskrivningen och ansöka, så får ni kanske vara med i min Feed the Beast-värld här och kämpa på. Här är min lilla gummifarm. Jag kommer ihåg att jag råkade säga fel i min förra episod och jag sa att det var olja, men det är ju gummi. Eftersom att olja växer ju inte på trä, det växer ju faktiskt i... Eller det växer inte, det finns under marken. Och jag fick kasta iväg den. Nu är det en som undrar koordinaterna vart det är, så ska vi se här. Plus 220 133. I alla fall, det jag tänkte fråga er i den här episoden när det kommer till Feed the Beast är: hur bygger man ett väldigt bra sorteringssystem? För just nu börjar jag få väldigt överskottet av grejer, då jag har min lilla Kalle som håller på att gräva här nere. Min lilla turtle, min mining turtle som håller på här nere. Och som ni ser här så är det överfullt på alla sätt och vis. Just nu så håller jag bara på att sortera bort all cobble ner i lådan här under. Men alltså, det här kommer ju bli fullt till slut. Och jag skulle verkligen behöva ett sätt att sortera. Det är en sak som behövs. För här har jag bara kastat in, här har jag bara kastat in. Här har jag i alla fall lite sortering, men inte så dunderbra. Här är all kabel och vapen och diverse verktyg som kan behövas. Så jag skulle verkligen behöva ett sätt att sortera, känner jag. Det är så överfullt på alla sätt och vis, som jag nämnde tidigare. För den här, den kan ju glömma att den där kommer hinna, att den kommer vara klar när den här är fortfarande har plats. Så om ni har någon tips hur jag kan sortera, så skriv det, så fixar vi det. Nu ska vi se en trick quiz. Nej, trick quiz är väl håller på att ge mig en gåva, ser det ut som. Vad gör han? Nej, men det där vart väl lite fel. Blåbärsbuskar. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket, Triquizevel. Det är bugar och bockar. Tackar, tackar. Väldigt skönt att få gåvor så här. Det är det som är positivt när det kommer till att ha en öppen server. Eller öppen server. Att ha en server. Kör en lite schysst buske här. Det är det som är skönt om server, att man kan liksom umgås, man kan hjälpa varandra om det är något som någon saknar, om det är några resurser som behövs, så kan man liksom bara ge runt så här. Här är mitt hus, by the way. Det är ett väldigt, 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 väldigt bra arkitekthus. Det är Mesterus 30 som har byggt det här huset med sina magnifika skills. Eller så var det jag som byggde och tyckte det såg jättefint ut. Övervåningen existerar faktiskt inte ens. Men jag tänkte bygga den så fort jag kan bygga hissar och sådär. Men alltså, det känns som att det var det här jag kunde ta upp i den här episoden. Just nu håller jag på att farma olja, för jag ska bygga tillbaka de där systemen som jag hade förra episoden. Jag ska försöka ta mig till Nether i en episod också. Men det var allt ifrån den här episoden. Glöm inte att klicka på gilla knappen. Det var väldigt, väldigt, väldigt kort. Det var 5 minuter. Men det var bara för att uppdatera er om vad som händer här i Feed the Beast. Om ni vill ha en video från Feed the Beast, så ja. Här har jag även satt ut två skyltar. Rör inte mitt gummi. Men skriv, gå in i beskrivningen.
klicka på knappen och ansök till server nu så kan du bli välkommen. Och ju mer ni skriver i den sista frågan så höjer oddsen att just du får komma in. Men i alla fall, glöm inte att klicka på hela knappen så hörs vi i nästa video. Tack och hej, det gör vi för dig. Boi! Efter med den här nya kanalen. Jag har kommit med i Splay Gaming, vilket är Sveriges största YouTube-nätverk, tror jag de riktar sig som. Jag har gått med det nu och det känns så sjukt bra, så det känns som att nu vill jag...